15 sekunder. Klart för start, lopp 2, Åbytravets lopp, och startbilen rullar. Och där släpper startbilen här dagens andra lopp på Åbytravets lopp. Vi har snabbt ut på insidan nummer 1 Elgils Fromella med Ronja Gingsjö. Vi har Ekeslätt Star med Vilma Karlsson. 3 Rosens Vilde, Kajsa Larelius. Tilt, Alexandra Lennström. 6 Scotts Hot Shot, Linus N. Olsson. Och 7 Ekeslätts Dynamite. Men det är hård körning här framme i täten. Det är nummer 2, Ekeslätt Star, som har på sin utsida Tilt. Utvändigt är också i tredje spår har vi Ekeslätts Dynamite med Emily Johansson. Därefter följer Rosens Vilde som har på sin utsida Scotts Hot Shot. Och fältet avslutas med Elgils Fromella. Men det är körning här när vi går upp mot första 500 i trakterna på 2.04. Då är det Tilt som har tagit över ledningen. Har i sin rygg nu Ekeslätt Star. Det är Ekeslätts Dynamite med Emily Johansson som avancerar här. En liten lucka då ner till nummer 6, Scotts Hot Shot. Därefter följer 3 Rosens Vilde och 1 Elgils Fromella. Men i det här är ett kategori B-lopp alltså för 2.02 sämre. Åbytravets lopp, och det är vår långväga gäst från Gotland som har fortfarande ledningen. I ryggen följer då Ekeslätts Star, och det är fint gående också Ekeslätts Dynamite med Emily Johansson. Börjar komma i kontakt här gör också Scotts Hot Shot med Linus N. Olsson. En större lucka då ner till Rosens Vilde och Elgils Fromella. Men nu ökar vi farten här framme i täten. Det är framförallt Emily som trycker på i trakterna på 2.02 här med Ekeslätts Dynamite som försöker pressa på. Tilt försvarar sig fint. Ut i spåren kommer också Ekeslätts Star. Därefter en liten lucka då ner till Scotts Hot Shot, och därefter följer Rosens Vilde och Elgils Fromella. In i slutsvängen så är det Ekeslätts Dynamite som har fått upp farten riktigt, riktigt bra här med Emily Johansson. Får några luckor före jagandes Tilt och Ekeslätts Star. En liten lucka då ner till Scotts Hot Shot och en större lucka då ner till Rosens Vilde och Elgils Fromella. Men in på upploppsrakan här i dagens andra lopp och Åbytravets lopp. Så har vi Ekeslätts Dynamite med Emily Johansson som bara ångar på här på upploppet. Lite tuffare körning om placeringarna bakom. Ekeslätts Star försöker pressa på Tilt här, men fram i täten så kan Emily sätta sig till rätta att segern kommer gå till Halmstad genom nummer 7. Ekeslätts Dynamite med Emily Johansson. Diskvalificerad nummer 1, Elgils Fromella. I'm not afraid to die.
Ja, då har vi ordningsföljden klar här i dagens andra lopp, Åbytravets lopp. Här segrade nummer 7, Ekeslätts Dynamite med Emily Johansson. Andra priset gick nummer 5, Tilt med Alexandra Lennström. Och sen var det dött lopp här om tredjeplatsen mellan nummer 2, Ekeslätts Star och Vilma Karlsson. Och nummer 6, Scotts Hotshot och Linus N. Olsson.